Västbanken, Gazaremsan och östra Jerusalem. Och sen var det besvikelse när vi visste att israelerna har ockuperat oss. De börjar föra utgångsförbud. Ingen får gå ut någonstans, ingen får komma in någonstans. Det är bara de släppte en timme om dagen och handla bröd och såna här basmatvaror som har funnits i affärerna. Och då var liksom, det var kaos, kaotisk. Men jag har aldrig levt i en stad som varit ockuperad av en annan makt. Hur är det att leva där? Varför stannar man inte? Därför är det jobbigt, för de har ingen rötter kvar. Man tillhör inte israeler, och man tillhör inte palestinier, och man tillhör inte Jordanien. Vem tillhör jag? Vem är jag? Du vet, utan status till människan, det är man är nolla. Ytterligare hundratusentals palestinier flyr sina hem. Med en svag och splittrad arabvärld börjar palestinierna organisera sitt motstånd på egen hand. Det här är Yasser Arafat. Han blir ny ledare för PLO. Yasser Arafats politiska parti Al-Fatah blir tongivande inom PLO. Men det är andra krafter inom PLO som kommer skaka världen. PFLP, Folkfronten för Palestinas befrielse. 20 år efter Israels födelse har det palestinska folkets situation fallit i glömska. PFLP vill påminna världen. Under de kommande åren sprider de skräck genom sina spektakulära flygplanskapningar. Kapningarna kommer göra det palestinska motståndet världsberömt, men också ökänt. I oktober 1973 gör egyptierna ett sista försök att besegra Israel. Egypten ihop med Syrien attackerar Israel under den judiska högtiden Yom Kippur. Arabstaterna misslyckas igen. FN söker en fredlig lösning och har i flera år ställt krav på parterna. PLO och arabstaterna måste erkänna staten Israel. Och israelerna måste lösa de palestinska flyktingarnas situation och lämna ockuperad mark. Men PLO och Israel vägrar lyssna. Hilda ser ingen framtid i östra Jerusalem, ockuperat av Israel. Hennes man har fått asyl i Sverige. Hon sätter sig på flyget. Jag var nervös första gången jag åker utomlands i mitt liv. Jag har aldrig åkt någonstans förut mer än i Jerusalem. Vi var i Jerusalem eller åkte till Ramallah en kvart med bussen fram och tillbaka. Inget mer liksom. När du lämnar Jerusalem, tänker du att nu blir resten av livet i Sverige? Nu ska jag bo i Sverige? Nej, faktiskt. Jag har aldrig tänkt så. Jag tänkte att jag ska bara bo här i ett års tid. Jag trodde jag skulle komma och bli rik på sekunden här och åka tillbaka och flytta dit och bygga, alltså med bättre status där, att jag har pengar, jag kan starta någonting, jag kan göra någonting. Jag trodde det faktiskt, så hade jag tankarna i början. Men det är kämpigt. Efter jobb på tunnelbanan skaffar hennes man en kiosk. Kvarlever drömmen om att återvända. Precis som hennes föräldrar drömde om att återvända till hemmet de förlorat. ...1978 upphör Egypten att vara en part i konflikten. Som första arabstat erkänner de Israel och skriver ett fredsavtal. Camp David-avtalet kommer som en chock i övriga arabvärlden. Egypten ses som en förrädare. De har svikit palestinierna. Yasser Arafats PLO opererar nu med Libanon som bas. Och PLO har gjort räder in i Israel under mer än 10 år. Sommaren 1982 beslutar sig israelerna för att göra slut på PLOs motstånd.
Under 75 dagar låter man bomberna falla över den libanesiska huvudstaden och Arafats högkvarter. Till slut ger PLO-männen upp. De lämnar Libanon och flyttar till Tunisien, nästan 200 mil från Palestina. Samma år sker en palestinsk tragedi. Israeliska armén omringar de palestinska flyktinglägren Sabra och Shatila. Klockan 18.00 den 16 september låter de en kristen högermilis gå in och göra sitt jobb. Under drygt ett dygn slaktas minst 800 palestinska män, kvinnor och barn. En av dem som får skulden för massaken är den israeliske försvarsministern, Ariel Sharon. Ett namn som hos palestinier för alltid kommer att förknippas med det mörka minnet av massaken. Det har nu gått 20 år sedan sexdagarskriget. Israelen ockuperar fortfarande mark som enligt FN ska vara palestinsk. Här byggs dag för dag allt fler israeliska bostäder. Fattigdom, arbetslöshet och dagliga trakasserier vid gränsposteringar hör till palestiniernas vardag. Hopplösheten har slagit rot och nu hittar frustrationen en väg ut. Uppror på arabiska heter intifada. Först bryter det ut på Gaza. Och snart har palestinierna på Västbanken anslutit sig. Bilderna på stenkastande palestinska ungdomar mot välbeväpnade israeliska soldater påverkar omvärldens bild av konflikten. Palestinierna står mot en av världens effektivaste krigsmaskiner. Många liv skördas under den första intifadan. I skuggan av det palestinska upproret växer också nya politiska krafter fram som kommer ge det palestinska motståndet ett nytt ansikte. Den största gruppen heter Hamas. Hilda har flyttat till Sollentuna, skaffat svenskt pass, gett upp sin palestinska identitet. Kvar finns känslan av att ha blivit lurad, förnedrad av någon som är både smartare och starkare. På besök på Västbanken ser hon ungdomar med stenar gömda bakom ryggen. Det är skönt, verkligen skönt. Du anar inte hur skönt det är att se att någon är stark. Någon visar att man är stark och klarar av dem. Även om jag blir handikappad, men jag har visat att jag klarade av en militär i alla fall. Jag beundrade dem, jag uppmuntrade dem, jag hejade på dem, jag skrek mot dem, jag bad för dem att de ska lyckas med allt möjligt faktiskt. Men lyckas med vad då? De står och kastar lite sten. Men ändå, den här lilla stenen gjorde mycket. Den väckte människotankar, de väckte hur man klarar av att strida med sten. Man behöver inte ha stark vapen. Det väckte, det gjorde någonting. Det skapade någon dialog, någonting med Israel. Intifadan tvingar fram förhandlingar. Och Herrens år 1993 ska komma bli ett undrens år i det heliga landet. Förhandlingarna mellan Yitzhak Rabin och Yasser Arafat är historiska. De tidigare ärkefienderna skakar hand för första gången och förhandlingarna leder fram till det som kommer kallas Osloavtalet. PLO erkänner Israels rätt att existera och tillåts etablera en palestinsk myndighet i Gaza och på Västbanken. Den olösliga konflikten ser plötsligt ut att nå en fredlig lösning. Och när förhandlarna mottar Nobels fredspris ser framtiden plötsligt ljus ut. Men det finns krafter på båda sidorna som kommer att krossa det sköra hopp som börjat spira.